Och så nu båda in. Bra Tolo! Tolo! Bra! Ska du värma upp? Jag vet. Ajajaj. Vilken viss. Varför slänger du? Här. Eller jobb.
Den där kan jag. Grymhet. Vad smakar det så här? Vill du testa? Jag undrar bara hur det smakar. Oj, är jag en bild? Här, hur smakar det? Vad är det? Okej då. Det var bra. Det är så här, det är så här energidryck när vi spelar på oss. Energi, ja. Jag vet hur man gör energidryck. Lasse. Vit energidryck. Vad det ser ut. Frisyr. Det var bra att jag var snabb. I drug myself.